Välkomna, jag heter Alessio och jobbar på Centralapoteket. Och idag ska vi gå igenom hur man handlar på Centralapotekets nätbutik. Vi börjar från axon.ax och väljer rubriken Våra säljare. Härifrån kan man hitta Centralapoteket och klicka på den ikonen. Vi klickar igen på länken som står längst ner efter texten. Här kommer vi till Centralapoteket nätbutik. Jag är redan inloggad och det går smidigt och bra att handla också utan inloggning. Till vänster finns olika produktkategorier. Man kan bläddra genom dem och hitta olika produkter. Däremot, om du vet redan vad du behöver, kan du högst upp till höger hitta sökfunktion. Genom att trycka på den finns det möjligheten att skriva in den produkten du behöver. Till exempel vi ska försöka handla Voltaren salva. Då dyker det upp olika produkter. Och genom att trycka på Enter så visar sidan alla olika produkter och storlekar som finns. Här kan vi se olika tillverkare och olika storlekar. Genom att trycka på bilden eller på texten kan man få mera information om just den produkten. Det kan vi få veta att den finns i lager i mitten av sidan. Och längst ner kan man läsa om dosering och vanliga biverkningar. I mitten av sidan kan man välja också antal förpackningar. Och genom att trycka på knappen bredvid Lägg till i kundvagn så kan man sätta de valda produkter i kundvagnen. Vi får bekräftelse både genom en text och också genom en liten grön prick som finns i kundvagnen. Om man vill fortsätta handla så kan man igen trycka på den sökfunktion högst upp till höger och skriva den produkter man behöver. Genom att trycka på Enter så laddas sidan de produkterna som motsvarar sökfunktionen. Vi trycker igen på bilden eller på texten för att få fram information om produkten och veta om den finns i lager eller om det behövs beställa. Vi väljer att lägga till i kundvagnen genom att trycka på den gröna knappen som finns i mitten av sidan. På vår nätbutik kan du handla både receptfria läkemedel och produkter som kosmetik. Till exempel om man önskar en solsalva från Vichy kan man lätt trycka på kategori Vichy i sökfunktionen och leta efter olika produkter som finns. Genom att trycka igen på bilden så öppnas en liten beskrivning av produkten, priset och hur många produkter man vill beställa. Vi trycker igen med knappen Lägg till i kundvagnen
Och då finns det möjlighet att se att den har lagt till i kundvagnen. När vi är färdiga att handla så kan man trycka på knappen kundvagn högst upp till höger. Genom att trycka sedan gå till varukorg så kan man komma i den sista delen av produkterna. På den här sidan visas alla varor som vi har valt och antal produkter som finns i beställningen. Om man ångrar sig kan man ändra antal produkter och trycka på knappen uppdatera varukorg. Då ändrar priset därefter. När man tycker att man har handlat klart vad man behöver så kan man gå vidare till kassan. I kassan finns det bekräftat vilken leveransadress vi har. Det finns en fråga angående om man vill bli kontaktad angående läkemedelsinformation. Och vilken tid man skulle önska bli kontaktad. Till exempel på onsdag den 5 maj. Och genom att trycka på den här röda knappen kan man välja ungefär vilken tid. 9:30 ska vi skriva. Längst ner kan man välja leveranssätt. Man kan få ett paket färdigpackad och med möjlighet att avhämta den på apoteket. Alternativ kan man skicka den till någon paketautomat. Leverans till närmaste postkontor. Där man hämtar vid posten. Eller hemleverans. När man väljer hemleverans. Då kan man få paket. Samma dag. Eller dagen därpå. Sista sida kommer man till betalningsmetod. Och då kan man välja till exempel olika betalningsmöjligheter. Kortbetalning om man har kort. Mobilbetalning om man betalar via mobil. Bankbetalning om man betalar via banknätskoder. Man måste godkänna villkoren genom att trycka på knappen längst ner och beställa genom att trycka på beställknappen. Här kan man fylla i sina adresser i nätbanksbutik. Jag kommer att göra mina hemliga koder. Och betala varan som jag valt.